Det var en gång en gammal bondgård och det var en julafton med tung himmel såsom för ett stort snöfall och med pinande blås från norr. Det var just vid den tiden på eftermiddagen då folk hade brått med att avsluta sitt arbete därför att man skulle gå och bada i badstugan. Det rinnde eldade man så häftigt att lågan slog ut genom skorstenen och massor av gnistor och sotflingor flög för vinden och föll ner på det snöhöljda uthustaken. I och med det, att lågan steg upp ur badstugsskorstenen och reste sig över gården som en eldpelare började alla människor känna att julen var för handen. Pigan som låg i förstugan och skurade började småkunga fastän skurvattnet frös till is i valjan bredvid henne. Drängarna som stod i skjulet och högg och gylved började kliva två vetren i taget och svängde yxorna så lustigt som hade arbetet endast varit en lek. Ur boden kom en gammal kvinna med en stor hög runda vörtbrödskakor på armen. Hon gick långsamt över gården in i det stora rödmålade boningshuset och kom försiktigt in i storstugan där hon satte ner brödet på långbänken. Så bredde hon duk på bordet och lade ut brödet i högar, så stort och ett litet i varje. Hon var en besynnerlig, ful gammal människa med rödaktigt hår, tunga släpande ögonlock och ett eget stramt drag vid munnen och hakan som skulle ha sinnorna vara för korta. Men nu vid julkvällen var det en sådan frid och glättighet över henne att man just inte kunde se hur ful hon var. Men det var en på gården som inte var glad och det var hon som höll på att binda björk i sviskorna vilka skulle begagnas under badet. Hon satt framme vid spisen och hade ett helt fång i fint björkis framför sig på golvet. Men hon hade inga hållbara vidjor till att binda samman kvistarna. Storstugan hade ett långt och lågt fönster med små rutor och genom dessa förskenet från badstugan in i rummet lekte på golvet och förgyllde björkriset. Men flickan blev olyckligare ju högre elden brann. Hon visste att viskorna skulle falla isär så snart man rörde vid dem och att hon skulle få lida smällig för detta åtminstone ända till dess flammande en ny julbrasa i den där skorstenen. Rätt som hon satt så och kände sig olycklig kom den in i stugan som hon var mest rädd för av alla. Det var självaste Ingmar Ingmarsson, husbonden. Säkert hade han varit i badstugan för att se till att ungen skulle bli helt tillräckligt. Och nu ville han se hur det gick med viskorna. Han var gammal, Ingmar Ingmarsson, och han tyckte om det som var gammalt. Och just därför att folk började lägga bort att bada i badstugan och låta piska sig med björkris, lade han stor vikt vid att det skulle göras på hans gård och göras riktigt. Ingmar Ingmarsson gick i en gammal fårskinspäls och bar skinnbyxor och bäcksömskor. Han var smutsig och orakad, sävlig i sättet och kom in så stillsamt att man lika så gärna kunde ha tagit honom för en tiggare. Han hade ungefär samma drag och samma fulhet som hustrun. Tiden var åt släkt med varandra och tösen hade av ålder lärt att ta helig väg för en vår som hade det utseendet. Till det var mycket, bara det att vara en av Ingmarernas gamla släkt
som alltid hade varit den förnämsta i bygden. Men det mesta som en människa kunde vara, var att vara Ingmar Ingmarsson själv och vara rikast och klokast och mäktigast i en hel kyrksocken. Ingmar Ingmarsson kom fram till flickan, böjde sig ned efter en av de färdiga viskorna och svängde den genom luften. Och genast flög och riskvistarna åtskils. En hamnade på julbordet och en annan i himmelsängen. Hej du tös, sade gubben Ingmar och skrattade. Tänker du att man begagnar sådana viskor då man badar hos Ingemarerna? Eller är du mycket rädd om skinnet, du flicka? När husbonden inte tog det värre än så blev pigan modig och svarade att hon nog skulle binda viskor som höllo om man bara gav en viljor att binda med. Får väl skaffa dig viljor då, flicka min, sade gamle Ingmar, för han var i ett riktigt jullinne. Han gick ut ur storstugan, klev över henne med skurbaljan och stannade på dörrstenen för att se sig om efter någon som man kunde sända till Björkhagen efter videor. Drängarna höll ännu på med julveden. Sonen kom ned från lågen med julhalmen. De båda mångarna höll på att släppa in arbetsoktonen i skjulen för att det skulle se heldagslikt ut på gårdsbanen. Det var ingen av dem som hade tid att gå bort från gården. Då beslöt gubben helt saktmodigt att gå själv. Han gick snett över gårdsplanen som om han ändrade sig till färhuset. Såg sig om för att veta att ingen gav vakt på honom och gled så bakom ladugårdsväggen. Där det fanns en något så när banad väg som gick upp mot skogen. Gubben höll inte för nödigt att hålla om för någon vart han gick, för då kunde det nog ha fallit sonen eller mångarna in att be honom stanna hemma. Och gammalt folk vill helst ha sin egen vilja. Han följde vägen över gärdena genom den lilla grandungen och kom fram till Björkhagen. Här vi kan nå från vägen och vadade upp i snön för att finna ett par årsgamla björktelningar. Vid samma tid hade vinden äntligen blivit färdig med det som den hade arbetat på hela dagen. Den hade rivit loss snön ur molnen och nu kom den svepande uppåt ur skogen med ett långt släp av snöflingor efter sig.